Jag ska beräkna den genomsnittliga förändringshastigheten för volymen i tidsintervallet 2 timmar till 4 timmar. Och när jag gör det så är jag intresserad av att räkna delta y genom delta x. Och här så är tiden min delta x och volymen är mitt delta y. Eftersom volymen beror på tiden så är volymen y här då. Och det jag gör då, det är att jag tar och gör en kvot här. Sådär. Och jag ska räkna från 2 timmar till 4 timmar. Så tar jag volymvärdet vid 4 timmar som är 61. Och så drar jag bort volymvärdet som jag hade vid 2, alltså 27. Och förändringen i tid är ju mellan 2 och 4, alltså 4 minus 2 som är 2 timmar. Och det här, det får jag till 34 genom 2 som är lika med 17. B-värdet, så ska jag räkna den genomsnittliga förändringshastigheten från 4 timmar till 5 timmar. Så har vi det här delta y, vi kan i och för sig skriva så här också om man vill. Förändring i volym delat med förändring i tid. Sådär. Och förändring i volym är ju då värdet mellan 61 och 75. Så alltså 75 minus 61. Och förändringen i tid, det är 5 minus 4 som är 1. Sådär. Och det här då får jag till 14 om jag räknar det här. 14. Och det som står här nere är ju 1. Så här kan jag ju direkt säga 14. Och vad är det här då? Jo, jag ska ju ha en enhet både till A-uppgiften och B-uppgiften. Och det här är ju då 14 kubikmeter per timme. Och här är det 17 kubikmeter per timme som ska sitta som enhet. Alltså meter 3 per timme. Sådär.